Tjenare och välkomna till den nyaste nya världen. Och det var länge sedan jag var här inne och spelade. Och det finns en förklaring till det. Och det är många som har frågat varför jag inte lägger upp några videos längre. Och om jag har dött ut och slutat med YouTube och sånt. Men nej, det har jag inte. Det är bara det att, som de flesta vet, att jag har jobbat jättemycket i sommar. Det är det enda jag gör på sommaren. Det är, så fort våren kommer, ja, då sticker jag iväg och jobbar. Jag jobbar inte hemma utan jag jobbar någon annanstans. Och då har jag inte möjlighet att spela in videos. Det går inte. Jag har inte varken tid eller jag har inte med mig min dator dit bort. Och jag har inte med mig min mikrofon dit bort. Så jag kan inte spela, jag kan inte spela in. Så därför så blir det inga videos på sommaren. Men jag tänkte att jag ska spela in den här i alla fall. Bara för att förklara att jag kommer tillbaka. Så fort hösten kommer och mitt jobb slutar, då kommer jag börja spela in mer videos igen. Det kommer bli Minecraft, det kommer bli lite allt möjligt. Jag har börjat med ett nytt racingspel som heter Live for Speed. Som jag är väldigt sugen på. Inte Need for Speed, utan Live for Speed. Det är en jättestor skillnad där. Live for Speed som jag spelar nu, det är lite grann som Minecraft fast i racingvärlden. Du kan bygga lite olika banor till dig själv och som andra kan köra på. Och du kan låta andra racea på dina banor. Så att, ja, jag tänkte jag skulle visa hur det fungerar i något klipp, någon video framöver här. Men det är ett tag kvar till dess, tyvärr. Och varför jag spelar in den här videon just nu, det är för att jag har semester. Och då tänkte jag att ja, men jag måste ju förklara vad som händer, för att Det är faktiskt väldigt många som har frågat varför jag inte spelar längre. Och det har som sagt inte med att göra att jag har slutat med YouTube. Det är bara att, nej, just nu funkar inte det i mitt liv. Utan jag måste göra någonting annat än att spela dator och släppa ut videos och sånt. Så då vet ni det i alla fall. Att jag är inte borta, men bara för tillfället. Så, men det jag håller på med nu i alla fall. Det är det här projektet på Nyaste Nya Världen som ska bli en by. Och jag behöver ju ha mycket, mycket mer plats än jag trodde från första början i alla fall. Så att jag håller på att bygga ut. Ni kommer säkert inte ihåg hur det såg ut här, men det var en jättestor kulle här. Vi ska springa upp. Nej, först och främst så ska vi springa in och sova så att det slipper alla monster och spindlar och allt annat trams. Ja, men så ja. Så har vi vår lilla utkikspelare där uppe som vi ska titta på. Om ni backar ett avsnitt så då ser ni att, eller då kommer ni kunna se hur det såg ut innan i alla fall. Så får ni försöka att komma ihåg hur det såg ut när ni tittar på det här. Åh, hej och hopp. Så. Här i alla fall så var det ju en jättestor kulle. Det har vi ju det här helveteskapet och hela den grejen. Men jag vill ju ta bort allt det här. Och hela det här berget ska bort. Alltihopa. Så jag kan bygga ut den här byn. För att nu får det ju bara plats. Vad är det då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det är 7 hus. Jag kanske får plats med 8, 9, 10, 11, 12 hus. Jag kanske vill ha 30 eller 40 hus eller något sånt där, jag vet inte. Men det ska i alla fall byggas ut. Men hur som, det blir en jävligt kort video, tyvärr. För att som sagt, jag har lite annat att stå med. Men då vet ni i alla fall varför det inte kommer ut klipp. Det är för att jag jobbar och att jag kommer tillbaka i höst. Då jag har tid att spela in mera film igen. Så ha det bra så länge, så hörs vi i höst. Hej då!